Lopp två. Och de kommer runt hörnet och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen i vägfältet. Fossa och Frasse snabbt startar inifrån. Vi har också Hibo Viking. Längre ut galopperar 7 Avamod. Mellan hästar 6 Pannemanne som enkelt tar hand om kommandot. Vi har där också i tredje spår 4 Teknofilur. Ännu längre ut 8 Trollprinsen. Där finns emellan hästar också 10 Spangvinvar. Har BB Pave Fax på sin utsida. Fram då snabbt i spåren 8 Trollprinsen försöker ta sig fram och Teknofilur finns där före. Vi har också hängandes i spåren där med BB, Pave Fax, 5 Järvsö, Jop, backar dock ner. När vi nu har dem strax upp till 500 meter, då har vi öppnat 500-ringen. Då tar Teknofilur över 500 meter där på 1.26,8. Upp utvändigt då BB, Pave Fax hängandes i spåren fortfarande 8 Trollprinsen. Bakom där finns 3 Hibo Viking invändigt, 6 Pannemanne, bakom där 2 Sagfrasse. Där finns 10 Spangvinvar. Inmängligt om Spangvinvar. Där hittar vi med ett Järvsö Henrik. Då pressar BB Pave Fax på ledande Teknofilur. Hård körning där framme nu med 1300 meter hem. Fortfarande hängandes i spåren Trollprinsen. Vi har där längre ner på innerspår återkommande 7 Avamodde som ansluter. Framför den 9 Godvilja Viking. Där finns också i ett andra spår 5 Järvsejop. 1000 meter. Då har BB Pave Fax tagit över. Öppnar på färsen 25,8. Och då är Trollprinsen första häst i andra spår efter ett varv i tredje. Rygg finns Teknofilur där av Hibovik. På väg i spåren kommer Grude Trygve, har i sitt släptåg Järvsö Jop. Vi har dem nu strax med 800 meter hem. BB, Pave Fax leder. Teknofilur är där bakom. Tredje invändigt Pannemanne som för sin del följs av Fossa och Frasse. Då har vi Trollprinsen i ett andra spår. Hibo Viking, Grude Trygve tuffar på i tredje. Har Järvsö Jop bakom sig. Med i det angreppet också i detta nu. 7 Avamodde, 1500 meter, 26,3. Då galopperar ledande BB Pave Fax, strular till lite för de övriga där bakom. Teknofilur finns där i ledningen. Vi har i tredje spår, där har vi med Grude Trygve. Vi har där också Järvsö Jop, Avamodde galopperar Grude Trygve. Första häst ut i fjärde spår då med Järvsö Jop. Drar med sig Avamodde som går snabbt nu i det fjärde spåret. Längre ner också Godvilja Viking strular mycket. Gör det för dem där i fältet. När vi nu har upploppet kvar, då leder Teknofilur. På utsidan ser vi nu med Pannemanne. Vi har Teknofilur, Pannemanne. Här kommer han tillbaks efter inledningen av loppen. Avamodde långt ut i banan. Vi har här med grepp nu med 50 meter till mål. Nummer 7, Avamodde. Han gör det trots en galopp. Vinner enkelt före nummer 4 och 2. 1.27,0. Glatt gäng, ägargäng, hela gänget tittade med upploppen ner och så dök det upp och bara blåser till dem. Hur känns det? Ja, bra. Jag fick korrigera lite från starten. Han var på väg att bryta ner lite mot John Olofs häst. Jag fick korrigera han samtidigt som vi skulle öppna fort och det fixade han inte. Sen tänker man, ja, kör runt bara eller? Ja, men har vi så bra häst så jag tänkte vi får väl börja lite invändigt där bak och så får vi väl gå med tågen när de kör på sista långsidan och ja, det hade ju varit bra tempo så det bet ju bra till slut. När började du känna att det här grejen? Ja, men i början av upploppet kändes det ju väldigt bra. Ja, har du planerat någonting med han i fortsättningen? Nej, inget, ett lopp i taget. Och de här grillarna och tjejerna, de är ju mer än nöjda och vi blev imponerade. Stort grattis. Tack så mycket.